första sträckan låg du bakom, la grunden till det här guldet. Ja, det stämmer. Jag fick äran att ge mig ut på första sträckan och hade som mål att försöka hänga med och ligga med i klungan hela tiden. Och det sprack upp rätt bra faktiskt och jag gav ett bra utgångsläge till Johan tycker jag. Så att, jag känner mig nöjd med första sträckan. Hänga med i klungan, nu tycker jag nästan du är lite modest. Du drog ju stora delar av första sträckan. Ja, det stämmer. Utgångspunkten var ju som sagt att hänga med och liksom ge ett bra utgångsläge. Men jag kände att jag var så pass stark så att jag kunde köra på lite grann andra varvet och försöka spräcka upp det lite grann. Så att, jag tror det gav lite, att folk släppte och så här, så att jag tror det var rätt bra. Var det jobbigt med snön? Ja, den påverkade. Den låg det snö i spåren och det var nog lite fördel att ligga längre bak tror jag. Så att, man kanske skulle vänta något varv till att köra, men lätt att vara efterklok. Hur tung är den där guldrackan du har runt halsen egentligen? Tjena. Jättegärna. Ja. Jag gör en sån här. Jag har känt på ett riktigt guld där. Nu, den var tung. Den var tung, ja precis. Den vägde några 100 gram. Hur var den att ta emot? Ja, det var en härlig upplevelse. Det var att få ta sig mössan och sjunga till nationalsången och kungen stod där nere och det var... Ja, det var härligt. Det var en härlig upplevelse. Hur nervös var du? Du gör ditt jobb och sen så får man stå och vänta på tre andra och göra sitt. Precis. Ja, det var nervöst. Framförallt på sista sträckan. Då gick jag och Johan Olsson då och vankade av han. Och vi försökte jogga lite grann för att få bort nervositeten och trycka i lite kakor. Och, ja, det var väldigt nervöst var det. Jag var mer nervös då än jag skulle köra själv faktiskt. Och när Northug börjar äta sekunder? Ja, då kände man att nej, nu är jag klar. Men jag känner lite på Marcus och jag visste att han hade lite extra kraft i sista varvet. Och det hade han ju också, så att det är bara vägen. Hur firar du det här guldet ikväll? Ja, nu ska vi bort till campen igen och fira med resten av OS-folket. Så att, det blir lite tårta och lite champagne och sådär, så att det blir härligt.